Kära vänner, den psykosociala situationen i samhället går från dum till värre i ljuset av verkligheten. Allt fler börjar upptäcka att vad fan, det här är någonting som har spårat ur fullkomligt. Vad ska vi säga? Vi kan säga, ja, det är fredag den 14 maj 2021. Och då, minsann, nu är det dags för fredagsmyset. Ja, svensken är ju rik, som sagt. Och kanske fattig ur några perspektiv skulle man väl också kunna tillägga då. I anden och själen fattig, som en konsekvens av vad som har förevarit i de psykosociala sammanhangen. Detta håller nu på att förändra sig. Tack vare det folkbildningsprojekt som pågår globalt för att skapa en varaktig och bestående förändring till det bättre för många samhällen och länder. Och Sverige sitter i den situation det sitter i. Helt enkelt. Och först som sist, tack för allt ni gör. Tack för att ni följer kanalen. Ber era vänner göra detsamma. Tack för gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och tack för att ni följer Telegramtjänsten. Ja, ord betyder mycket. Ord styr tankar. Och ja, bankprosa är vad det är. Det går ut på att bygga förtroende för ett system som ingen... Och då menar vi ingen skulle acceptera med vetskap om hur det egentligen fungerar mekaniskt. Och det här är fantastiskt och det kommer vi tillbaka till återkommande under det här myset. Analytiker säger att bokpriserna är en större huvudvärk för Riksbanken än inflationen. Men till och med lite värre än så säger man. Man kallar det för boprisinflation. Det vill säga... Det man säger då rakt ut är att husen har faktiskt inte blivit värda någonting mer. De kostar bara mer pengar. Och det, mina vänner, det är någonting. Det är någonting som aldrig har skett förut. Man börjar att veckla ut det här till allmän beskådan. Och det är ju lite tjusigt kan man tycka. Vi har en naturligtvis mycket udda situation när allting vi har tagit för att vara sant måste kunna ifrågasättas. Inte minst våra egna känslogrundande värderingar alltså. Det här med bopriserna är naturligtvis en oerhört känslig fråga för svenskt vidkommande. Och det här handlar om opinionen. Det handlar om optiken. Det handlar om det opinionsbildningsmässiga klimat som måste vara tillräckligt mottagligt för de informationssignaler som kommer. Det är ju så. Och det här måste man alltså spela med viss omsorg. Och det måste ske ur parallella perspektiv så i sekvenser så här. Och ja, det är ju en rad olika frågor. Ekonomin är det som ligger i botten. Det har vi tagit återkommande med det här med skuldmättnaden. Det är det som är den bärande frågan. Det finns bara finansiell tillgångsprisinflation nu. Och när man säger då att det är konsumentprisinflation så är det ju så att då kan man ju styra det genom att höja priserna bara. Så kallar man det för inflation istället. Det är en variant och har man då till exempel väldigt stora sammanslutningar eller karteller. Och det är därför det finns en lagstiftning mot karteller. För att man inte ska kunna hålla på med sådana där grejer. Men märkligt nog så gör man ju det i alla fall då. Ja, fast det inte finns karteller, ungefär som bankerna. Det är ingen kartell alltså. Men de tycks ju inte ha någon sån här allt igenom eller överväldigande varierande prissättning på sina produkter. Så. Och det här är ju någonting som allt fler börjar se. Det är jättebra. Och vi har ju en tendens att springa lite före alla andra.
på hela planeten, och det är ju kanske bra i vissa sammanhang och det är lite mindre bra ur andra perspektiv. Och vi kan väl också säga så här att när man i USA gör som man gör, och det är ganska noga avvägt där i USA hur man hanterar det här med vilken information som kommer när och så vidare, och ja, några har ju varit liksom ganska, jag ska säga, återhållsamma med entusiasmen för de här olika känsloyttringarna. Nu måste vi mörda, hänga eller döda och lalalalalala. Men det är ju inget av det som egentligen har med en hållbar utveckling att göra, eller så att säga någonting som leder fram till en hållbar utveckling på det viset. Det är ju hårfint ifrån att man gör å andra sidan så att man, ja, avlivar dissidenter då från den djupa statens sida. Så det är liksom ingen, det där är ingen lyckad situation helt enkelt. Man försätter sig om man håller på det här viset. Vi säger att det här måste gå rätt till i rätt ordning. Och så måste det bli. Och vi återkommer till det amerikanska valet ett flertal gånger också naturligtvis. Och här hemma har man nu börjat uttrycka oro i Sveriges Television för att styrd forskning på Handelshögskolan, den är väldigt, ja, så finansiären har ett tydligt egenintresse i resultaten, och då rör alltså det här sig inte om det intresse man skulle kunna förvänta sig det handlar om, alltså Wallenbergsfärens intressen alltså, och då till exempel Knut och Alice Wallenbergs stiftelse och så vidare. Det handlar inte om det, utan det handlar om den här språkvårdsgubbens, eller jag vill säga språkresegubbens, tror jag det var, EF-gubben där. Och ja, som sagt, det gäller ju lika då naturligtvis. Enskilda intressen har inte att göra i forskningen i den meningen. Då blir det här helt snett och kommer så att säga att gynna de här enskilda vinstmaximeringsintressena istället. Och det är totalt misslyckat. Det är lika misslyckat som ha ett politiserat försvar eller en, ja, politiserad krigsmakt ska vi väl kanske säga. Eller då om man, ja, väljer att dra det till att ha en politiserad polis. De här grejerna ska vara opolitiska. Och det är ju rätt så viktigt att komma ihåg. Och att Sverige har då en till inte ringa omfattning politiserad institutionaliserad verksamhet, alltså sådana begrepp som försvar och polis, och för all del rättsväsende också då, det är ju vad det är. Och så illa som det är här, det har man inte på så många andra platser på jorden. Och det här har ju då kunnat tillkomma på grund av att vi har haft då den situation vi har haft. Och det har nämligen inte varit så att folk har tvingats att tänka efter. Och ja, det har gått den lätta vägen till det inte går alls längre, och där är vi nu. Och det blir ju naturligtvis spännande att se hur det här kommer att utvecklas. Men det är väl i alla fall god chans eller goda möjligheter för att sommaren har kommit till exempel och det blir varmt. Och det är även goda möjligheter för att människor i tillräcklig omfattning faktiskt ska ställa sig upp och säga ifrån och säga, eller ställa frågan kanske, eller resa frågan. Vad har då det politiska etablissemanget gjort under alla dessa år? När man inte har adresserat ett problem som man i andra länder då säger att det här har hållit på i decennier. Ja, man kan väl säga så här att det har nog i vart fall inte hållit på kortare tid här. Och återigen, titta gärna på den här föreläsningen med det militärindustriella komplexet och den djupa statens framväxt på YouTube-kanalen, alltså bland föreläsningarna där. Det är bra om ni har sett igenom de här tre föreläsningarna, för mycket av det vi står inför idag, det har sin grund och tar avstamp i det som beskrivs i dessa då. Och det är väl en ganska sådär bra grej. Det är vidare så att man i USA har en rad olika sådär medie- eller mediala profiler, ska man väl kanske säga snarare. Och ja, det är ju vad det är det här. Hela, det är delar i det här opinionsbildningskittet, eller den här verktygslådan med opinionsbildningsinstrument eller verktyg, som ja, helt enkelt finner för gott att det är
Det är slut. Helt enkelt. Det är färdighaft. Det är ju en lite annorlunda situation kan man säga. Det har ja, Oprah Winfrey och Ellen DeGeneres är, de är ju som de är liksom. Så, och deras tid har varit helt enkelt. Det är helt omöjligt att reparera någonting i så mått då. Det finns bara inte. Alla har sett. Många förstår. Något färre ställer frågorna. De frågor som måste ställas nu. Man måste ställa frågan varför. Hur kommer det här sig? Och man har en massa givna förutsättningar som man faktiskt kan peka på. Om det var så här, till de här rådande förutsättningarna, varför sa du egentligen så där som du gjorde? Vad var ditt syfte med det? Och som sagt, jag lyder bara order, kommer inte att... ja, det kommer möjligtvis kunna gälla som förklaring, men det kommer aldrig någonsin att kunna duga som en ursäkt. Det finns inte. Förlåtelse ska ge till den som söker den uppriktigt alltså. Inte någon läpparnas bekännelse. Så är det. För annars blir det aldrig bättre. Det måste bli bättre. Och det kommer att bli bättre. Tillräckligt många har förstått det här. Katten ur lådan. Var så säkra. Det är inte långt kvar innan det här kommer att synas på ett helt annat sätt. Även här i Sverige. Och utifrån det då är det ju så att vi måste ju så att säga kratta manegen på det sätt som vi kan. Och vi får ju faktiskt numera ett rätt så benäget bistånd av utländsk media i de här sammanhangen. Och vi har ju en hel del att peka på som inte är känt i någon stor omfattning i vart fall utomlands. Eftersom vi har suttit mitt i hela tiden. Och därför har ju vi lite fördel i den saken. Men som sagt, det går inte i USA. Där måste man spela det här steg för steg för att inte tala om då för den rätt så breda massa av djupa staten trogna som där finns där. Alltså som, ja, det ska liksom inte bli en massa vansinnesmanövrar här. Det här måste hållas under ordnade och kontrollerade former. Och det handlar alltså om att skapa en optik som bildar en opinion. Som är den man söker för att kunna gå vidare i det här. Det är alltid frågan om ett nästa steg. Och det kommer det vara för alltid. Däremot så kommer vi befinna oss på en helt annan nivå. Inom en inte alltför avlägsen framtid. Så är det också. Här hemma döms den här sparkade Nordea-chefen då till 2 års fängelse för grovt insiderbrott. Och det kan man ju säga är lite banbrytande och man kan säga att det har inte hänt så där vansinnigt ofta. Det man kan säga att det har nog hänt insiderbrott vansinnigt ofta. Och man har naturligtvis klart för sig hur de här så att säga inspelnings- och avlyssningssystemen ser ut på bankirfirmerna då som ska hålla folk ifrån att begå den här typen av handlingar. Men dummare är man ju alltså inte, det här sker ju då via ombud hela tiden då, eller bulvaner då om man vill kalla det för det. Det är the art of cloaking som gäller där också. Och de här inside-grejerna, de går naturligtvis inte sällan på de marknader eller handelsplatser där det är mest lämpligt och de kontrolleras av. Ja, och så är vi där igen då. Vi har ju den fördelen att allting kokar ihop till ett här nu. Och det blir liksom superdumt när man i dagens PS skriver då att här bor du gratis och blir rik på kuppen alltså. Man kan helt enkelt bara sitta still hemma och bli rik och vänta på att man ska sälja den här med stor, bostaden med stor förtjänst och så vidare och så där. Och det brukar ju vara då vad vi drar som ett lite kafkaartat exempel på hur oupplyst befolkningen faktiskt är som inte inser direkt liksom att det här kommer ju inte hålla. Det finns ju inte en vad liksom. Det går inte. Vi kan inte leva på att sälja bostäder till varandra. Det kommer inte fungera. Alldeles säkert.
Och ja, det är gått, har alltså gått så långt som man i svenska medier sitter och skriver såna här saker. Och det är ju faktiskt lite speciellt. Det är tidens ton helt enkelt. De klockorna ringer nu. Och i då sammanhanget Klarna så kan Alibaba köpa Klarna. Och kaoset i Kina sätter saker i ett nytt ljus. Och det innebär ju någonstans, man säger ju så numera även i då mera, ja, etablerade, eller vad ska jag kalla dem för då, ägardirektivstyrd opinionsbildningsmedier, så säger man ju det att Alibaba har nog inte så mycket självbestämmande på det viset längre. Och möjligen kan ju Jack Ma ha någonting att säga om den saken, men han lär inte berätta det så där jättegärna, om vi säger som så. Det ligger nog i själva paketet i det här. Och Jack Ma's kopplingar till Sverige kanske vi inte behöver utveckla mer. Det tror jag de flesta kommer ihåg. Det här med Alibaba, Börje Ekholm och Josef Tsai som kom från Investor innan han bildade Alibaba tillsammans med Jack Ma och så vidare och så vidare. Det där har vi tagit många gånger, och om inte annat så är det bara att söka på bloggen så hittar ni ju det här väl beskrivet, utförligt, många gånger i en rad, eller ur en rad olika perspektiv. Och det kan ju vara bra att känna till nu i de här tiderna. Tesla stoppar bitcoinbetalning, och ja, det är väl lite förtrollningsbrytande kan man säga. Det är väl många som hoppas och tror på det här med bitcoin, och ja, men det är återigen det här, det är ju inte annorlunda än vad det har med efterfrågan att göra i förhållande till det utbud, och många trodde en gång på tulpanlökarnas, ja, beständiga värdebärande, men det visade sig vara en liten missräkning vid den tiden. Och vi kan väl säga, de flesta saker har faktiskt det. Ska man dra ner det till sin botten så är det så här att de så att säga, saker eller betingelser som är livsupprätthållande eller livsskapande, de har ett mänskligt värde. Sen blir det tunt. Sen blir det tunt. Och det kan ju vara bra med lite förtrollningsbrytande. Han, Elon Musk, han är ju ungefär lika duktig på det som Joe Biden är på att minska stödet för sin egen administration, kan vi väl säga. Och det är ju kanske tänkvärt. Hur kommer det här sig? Vad är han egentligen för typ av marionettmiljonär, den här Elon Musk? Han har ju faktiskt hamnat på en hel del speciella grejer, det får man ju säga ändå. Han är liksom i ropet hela tiden, på något vis. Sådär. Och det kan ju vara bra kanske, om man vill ha en opinionsbildare med tyngd. Jaha, och gröna aktier i fritt fall i Norge, och värden för tiotals miljarder borta. Och det kan man väl säga också, sådär, de här finns naturligtvis registrerade på Nasdaq då, bland annat, åtminstone. Och det i sin tur är väl någonting som man kanske, ja, ska fundera på sådär. Och sen kan man ju fundera på, vad producerar de här egentligen för någonting då? Med avseende på kraftförsörjningsnätet i övrigt. Hur bra kan det här vara liksom egentligen? Och de flesta förstår ju liksom att någonstans i det här så haltar ekvationerna betänkligt. Om vi nu håller oss till de här forna, vad som är värt och vad som är någonting. Så nu är det ju verkligen helt mors liksom. Och när man kan ju säga så här att när aktievärdena på de här bolagen bara går upp i rök, ja, då kan man säga att då är det väl dags att börja fundera på hur ska det gå med alla de här jävla väderkvarnarna nu då? Blir de herrelösa nu eller vad, hur fan blir det där? Det är ju lite så, alltså man kan inte ha sitt eget vindkraftverk och så kör det jämnt, och så har man då, är man samtidigt kopplad då till det stora kraftnätet. Det där blir ju lite tokigt. Och lagra energin hemma i en tunna på gården, det är ju oftast svårare än man tror. På det viset. Det är lite mer komplicerat. Och ska man hålla på med en massa, vad ska man säga, kemiska omvandlingsprocesser för att lagra den här energin, ja, då är det ju som det är också. Då kommer en massa konsekvenser med det. Och det är
viktigt att komma ihåg nu. Alltså det, nu blir guldet till sand ur en rad olika perspektiv här alltså. Energiförsörjning är någonting annat än vad många tror. Och vi har ju de här historierna med den här radioaktiviteten. Och man kan ju säga först och sist också att den har ju i alla fall den historien med det kalla kriget och skräcken för atomvapnet och de här, ja, vad ska man säga, inte radioaktivintern utan vad heter det? Ja, nukleärvinter eller vad populär begreppet är i alla fall. Men det gick ju ut på att det skulle vara hundratusentals år innan överhuvudtaget man kunde, ja, vara i närheten, inte ens i närheten. Men nu visar det sig att det är ju inte riktigt så, men hur mycket riktigt så är det inte då egentligen? Det var inte alls som man beskrev, det var det ju inte. Så hur mycket var det då egentligen? Vet man det ens? Det är ju det som är lite udda i det här. Och det är naturligtvis i såna här tider så kommer det ju utspel åt andra hållet då. Såklart för att förstärka den här gamla kulissen. Så den står upp en stund till så den kan falla med ett riktigt ordentligt brak. Och kollapsa totalt. Och delarna är helt enkelt för tunga för att resa upp igen. Det går inte. Förtroendet är borta. Det kommer aldrig återigen. Sådär. Ja, prins Daniel, han tycker att det handlar om att utmana normen när man då tycker att Klarna är ett jävla fint företag, alltså en jävla bra grej det här alltså. Och då kan man väl säga så här att om det nu är så att kinesiska staten kommer kunna lägga rabarber på Klarna, ja då kan vi säga så, då är det lite udda i det här. Då har man fått in någon här på marknaden som har så mycket muskler finansiellt. Att man kan liksom tråka ut marknaderna här, de interna hemmamarknaderna alltså, i finansiella sammanhang. På väldigt, väldigt kort tid alltså. Det är bara så. Och det är väl inte helt omöjligt att det är en del av den utveckling vi kommer få se i det här. Det ska i vart fall inte uteslutas ännu. Och sen får vi tänka på hur sker det här i förhållande till utvecklingen i förhållande till Ryssland till exempel, till det amerikanska presidentvalet, vad som sker nere i, ja, så att säga, Latinamerika och så vidare. Och det här är ju på något vis så att är det en global företeelse inblandad i det här, ja då blir det ju väldigt många, så att säga, andra platser eller geografiska positioner som kommer att spela en roll för utvecklingen här hemma, och de här måste liksom, det måste vägas in där. Det kan liksom inte sitta en liten kontrollinstans då på Arsenalsgatan 8C och lägga synpunkter på precis allting som ska ske över hela jorden, och sen ska man avveckla det här då. De har haft det inflytande väldigt lång tid också. Då kan man ju säga så här, det blir väldigt svårt att bara ta bort det så här, det kommer inte fungera. Och naturligtvis så under den här tiden som har varit fram till nu så har inte då den här entiteten, alltså inte exakt bara legat och sovit på jobbet, så är det inte. Utan de har ju legat i alltså, och de har ju sett till att manifestera den situation som de har skapat. Alltså verkligen gjuta fast den i väggarna och i fundamenten. Och det har man inte lagt lite energi på, de har lagt mycket. Och en av de saker som alltså har varit vanligast, eller är vanligast, det är ju att man så att säga ger sig på lagstiftningen i olika länder och ser till att den lagstiftning som råder i länder faktiskt är anpassad för att gynna de här globalistintressena. Det är bra att tänka på nu. Jätte, jättebra är det faktiskt. Och prins Daniel tycker ju att man ska ge ett pris här då, eller de ger ett pris till Klarna. Men det är Klarna. Och det är också lite grann så här, det finns ju flera signaler. Prins Daniel, han är alltså då en medlem av det här borgarkungahuset då, eller vad vi ska kalla det för. Det är ju, ja, lika äkta kungahus som Joe Biden är president helt enkelt. Och det är, har ju skett allt det här, alltså det är samma modus operandi, alltså det gäller att tillsätta marionetter faktiskt. Skillnaden däremellan är väl då att när huset Bernadotte tillsattes då 1809 där ungefär, så kan man ju, ja, i någon mån säga att det fanns ju inte några direkta motkrafter att tala om alltså i någon som helst sammanhang.
Och när det gäller USA då, när då den administrativa företrädaren Underlivsporslin kom till matskålen där, till grytorna, då är ju situationen trots allt, om man tittar lite djupare på den, den är lite annorlunda. Någonstans har militären varit medvetna om vad som ska ske. Det har skrivits exekutivorder för länge sedan alltså. Man har lagt rabarber på nyckelfunktionen, eller vad man kallar det för då, telekominfrastrukturen. Och man håller på att bereda en väg för herran i energi- eller kraftförsörjningsperspektivet också, eller hur? Det perspektivet. Det är ju lite bra att tänka på nu, och det saknas inte svensk inblandning i de här sammanhangen, absolut inte. Alltså det är samma gamla soppa som vi har delat i åratal, om samma gamla personer, samma gamla syften. Ja, det finns personer, det finns händelseförlopp, det finns tidsaxlar, det går att jämföra. Det finns till och med belopp i många fall. Och man behöver inte krångla till det här med varken avrättningar på Gitmo eller med det ena med det sjunde. Det är som sagt lätt att det leder fel nu. Och man poängterar det från, eller från amerikansk sida också, speciellt då den här 107, som jo, han hävdar ju då att han kanske är lite president ändå, men det kan man ju, man måste naturligtvis säga så. Man kan inte gärna säga då att det är militären som har arrangerat då en stingoperation eller en brottsprovokation i det här fallet. Ja, och det där är lite sådär, men det är nog en, alltså säga, det är nog en, ett övervägande man har gjort från olika juridiska håll i de här sammanhangen. Och det som spelar upp sig nu, det håller ju på att bli liksom, det får ju Åsa-Nisse och filmen och pilsnerfilmen att framstå som någon form av subtil humor. Men alltså, oj, de förstörde liksom databasen liksom. Ja, det är ju som, vi kommer tillbaka till det i alla fall. Hur som helst, det sitter ihop och det är samma gäng i botten som vanligt, ingen skillnad. Och det är det gänget som måste, så att säga, ja, avvecklas, kort sagt. Och Maricopa, de har ju då, så att säga, ja, förstört hela underlaget eller tappa bort eller vad man ska säga, och det måste man ju bevara då, för annars är det brott mot vallagar. Sen det blir ju liksom en enorm mängd, och i de här sammanhangen är det ju, ja, vad ska man säga, det är ju lätt att få intrycket av att det här är ju en brottsprovokation, alltså egentligen man har redan den här informationen såklart alltså, och sen ska man då skaffa sig en något mera tydlig eller allmänt begriplig grund, rättslig grund för det här, och då, alltså optiken måste vara mera klar, alltså annars, om det är så att de har riggat det här hela tiden och varit medvetna, då kommer ju folk tänka själv, och de kommer ju ofta tänka för kort, och så har man liksom ett opinionsbildningsmässigt problem på halsen i det här i alla fall. Det är liksom det som är tanken, så frågan är hur mycket man egentligen, ja, det är inte bara att lösa ihop det här, tillsätta Donald Trump som president och sen allt frid och fröjd, det går inte. Det finns hur mycket demokrater som helst som är villiga att göra vilka dumheter som helst. Och det kommer med all säkerhet att uppmuntras från en rad olika finansiella håll. Och det kommer att bli ett jävla elände. Det är ju så att om inte folk på då, så att säga, den sidan som nu skriker på Gitmo och arkebusering och såna här grejer inte har kommit längre, då är det ju också så att de är ju också lättare att köpa naturligtvis. Det är liksom inget styrketecken att hålla på det viset. Det talar inte om moralisk resning och själslig höjd. Det gör inte det. Men och det, med det sagt, så är inte det samma sak som att säga att det ska vara någon slags strafffrihet i det här. Utan påföljder, så är det ju naturligtvis inte. Men frågan är vilket exempel och vilket föregångsmannaskap man utgör sig, själv utgör sig då. Vad är det man är villig att signalera? När jag är förbannad, jag vill hämnas. Jag vill ge igen. Jävlas.
Jaha. Ja, men det kan man nog bli jävligt bra. Det verkar vara människor som man ska ha långt fram som föregångsmän. Kvinnor. Troligtvis inte. Nej. Och det där är ju naturligtvis oerhört känsligt här i Sverige, där man har verkligen investerat hela livet i sin egen rollmodell då, eller vad vi ska kalla det för. Det är ju så. De människor har ju investerat allt i sig själva där. Man är sitt yrke här till exempel då. Man är sin politiska tillhörighet. Man ger upp sin person direkt. Argument i sak, det spelar ingen roll. Man tar kollektivistens vägval. Det är bara så. Och det måste det vara slut med. Utifrån att ingen kan faktiskt uppleva någon annan människors känslor till fullo. Det är bara så. Så individen är tvungen att ta ansvar för sig själv och sina egna känsloupplevelser. Och tankar kan påverka känslor. Så är det. Och vi börjar ju komma ner på den nivån att det här är ju liksom väldigt, väldigt speciellt. Och det blir till för då som de som sätter regin på det här spelet som pågår då. Det här opinionsbildningsprojektet då, eller folkbildningsprojektet. Och när den engelska utrikesministern påstår att Ryssland och Kina bara använder sina cyberförmågor alltså för att sabotera och stjäla, medan väst använder det här bara till goda saker. Då måste man tänka till. Och givetvis är det ju enkelt att se att det där var det är väldigt dumt sagt. Men det är ju så dumt naturligtvis så att inte ens någon som bara har läst Aftonbladet fram till idag kan rimligtvis tro på det där. Det är ju så. Så långt har det gått. Och som sagt, man kan söka på Swedish Kings of Cyberwar på bloggen och sen kan man läsa om vilka som gör vad särskilt då. Och det är egentligen inte så mycket att diskutera om hur det här hänger ihop rent strukturellt och vilka människor som har gjort vad. Det är ju återigen den här föreläsningen om det militära underrättelsetjänstkomplexets framväxt då, i det här, eller djupa statens framväxt under 1900-talet. Och sen så håller vi ju på då och plockar ner det här bakåt i tiden då med 1800-talet och det här dansk-schleswigska kriget som jag återkommande tjatar om. Och det är ju lite sådär att vi har en del att ta tag i här i Skandinavien. Och det är också så att jag är otroligt glad för det här engagemanget som finns faktiskt från Norge och Danmark. Och det är liksom, det är bra. Väldigt, väldigt bra. Jag är jätteglad alltså. Det är fantastiskt bra. Och Finland är lite dunklare i sinnet och det hävdas där att de kan ha vad de förtjänar liksom. De kan stå där med sina jävla gummistövlar liksom. Det är Nokia som tillverkar gummistövlar förut. Ja, och ja, jag vet inte. Nej då, de är klart de är med. Alltså, det är klart att det svider väl ganska ordentligt kan man tänka sig. Alltså, det där med Mannerheim, liksom, det kan ju vara lite tjurigt att smälta. Sådär. Det är en rejäl pryl ändå. Alltså, sådär. Det måste man ju säga. Alltså, Mr. Finland, liksom. Alltså, ja, han var där sådär, ja. Ja, men det här finns ju då också redovisat i de här föreläsningarna och återigen det är den här framväxt, ja, föreläsningen då. Det är bra att kolla på det här. Men ingen känner varann och ja, de hade ingen kontakt och så vidare och så vidare. Och så där. Inte alls alltså. Hä? Men ändå då, vi kör på. Det är, ja, hoten mot demokratin under pandemin måste granskas och det kan man ju säga är rätt så viktigt nu och man får ju faktiskt tänka så här också. Det här måste komma nerifrån, men därmed inte sagt så här att det måste börja längst ner. Så.
Men det är inte meningen att det ska växa bara ut så här, utan det ska ju liksom växa så här också. Och sen dras det med då i det här fiskstimmet på det viset. Och det är ju en bra grej att tänka på nu här. Det är ju många nya och det är många som blir duktiga fort. Det är många som har fallenhet för den här typen av analyser. Och den här typen av analyser, det är väl ungefär att jämföra med Parkinson på LSD, om man ska då göra en analogi med vad de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna använder här för att definiera det som. Alltså. Mm. Men verkligheten är nu som sagt inte alltid vad våra medier har påstått att den är. Kanske till och med något mer sällan. Till och med det, och det är ju naturligtvis väldigt intressant att konstatera att Wilhelm Agrell och då, ja, var det Ranstorp här sista gången eller var det Norell? Ja, vilken det nu var av dem. De skriver alltså ledare nu i, jag höll på att säga, Tid och Otid, det verkar bråttom. Det är angeläget uppenbarligen alltså. Så som man, om man tittar på den frekvens de har publicerat artiklar med tidigare, så ja, nog har det blivit ett rejält engagemangstillskott, det måste man ju säga. Och det beror väl förmodligen på någonting också då kanske. Ja, och det som är bra med svensk politik så att vidare nu, det är ju att den är väldigt jämn och lätt att förhålla sig till då. Därför att precis allting inom det som har med den svenska riksdagen att göra är fullkomligt värdelöst. Inte en enda av alla de här gökarna då, de här 349, adresserar ju en enda frågeställning av någon som helst betydelse i någon som helst sammanhang. Utan det är alltså de inrikespolitiska kulissfrågorna som är frågan alltså hela tiden. Där det gäller polaritet och upprätthålla ett engagemang för fel saker i förhållande till vad som egentligen spelar någon roll för människor. Och det är ju bra, det är ju lätt att identifiera nu och det blir ju jättetydligt, så det gör de ju bra i alla fall. Men inte alldeles säkert att det är meningen från alla håll. Det här med hur man får saker och ting att hända i de här sammanhangen, det börjar ju folk få lite kläm på nu. Och det är kanske inte till någon övervägande del, det är det ju inte. Nej, det är mindre av det här med nöjesvarianten i pedofilsammanhang som man tycker, och framförallt och djävulsdyrkan och blodsriter och det där. Det är lite mindre av den delen än vad det handlar om utpressning, alltså hållhaksbusiness, för att få saker och ting att hända. Det finns ingen anledning annars att man så att säga, som stat betraktat, lägger sig i och vidgår den typen av hantering. Det är ju liksom inte, ja, men det bygger på så att den djupa staten existerar och man använder sig av den här, ja, så att säga, det här metodvalet för att skapa situationer där man kan med hållhakar pressa människor att göra ditten eller datten. Och det är någonting som många analytiker internationellt börjar förstå, att det här handlar ju något mindre om djävulsdyrkan och adrenokrom än vad det handlar om att det finns faktiskt underrättelsetjänster inblandade i de här frågorna också, precis som vi tog upp förra gången med familjen Maxwell och så vidare. Och det är bak till Thulehuset och Charles Hambro. Och på tal om Hambro, så ja, det fanns ju någon brittisk roman, va, tror jag. Så där, det handlar om så här barnhem, va? Var det inte så? Något sånt där, va? Det skulle man kunna tänka sig, därför att det var ganska länge sedan det här dök upp och det fanns något som hette, lustigt nog, så hette The Hambro House faktiskt. Orphanage. Och Hambro Home for Girls, Roehampton, London. Och vem vet? Vem vet? Nu var det väl inte så mycket kameror och sådana där grejer, tror jag väl. Men ja, men det ska man inte, osvuret är bäst, absolut, i de här sammanhangen alltså. Absolut, det kan man ju lugnt säga alltså. Om det var så att de militära underrättelsetjänsterna hade teknologi, så kan man nog vara säker på att då behöll de den teknologin för sin egen nyttas skull främst. Så.
Det kan vi nog vara helt säkra på. Och ja, det här var länge sedan alltså man höll på med det här. Och det har legat i sedan dess. I en konstig manöver alltså, så den har varit förberedd länge. Alltså, men den här bosnisk-serbiske ledaren Radovan Karadzic, han kommer att avtjäna sitt livstidsstraff i Storbritannien. Och det där är lite speciellt, för där får man lägga in då det här. Vad säger den här Rab då? Den brittiska utrikesministern. Ja, han skjuter ju över mål, han med flit, det är ju uppenbart, det vet han om. Och samtidigt gör man i andra ändan då en sån här grej med Karadzic, alltså, eller Karadzic. Är inte det lite sådär... Det är lite speciellt. Faktiskt. Och den här historien med vad som hände då nere i Restjugoslavien, eller forna i Restjugoslavien i alla fall. Den är ju liksom en... Det har ju varit många internationella spelare inblandade där, och det har varit en hel del verksamhet som möjligen kanske inte skulle tåla ljuset från verkligheten om det ska granskas alltså. Så. Och mycket av det här, och naturligtvis är ju då, så att säga, när Haagdomstolen har varit inblandad i någonting, så får man alltså vara lite försiktig med sin entusiasm helt enkelt. Och man får nog betrakta den som ett monument över den. Det är som en hyllningsmonument till den djupa staten. Alltså det där är ingen höjdare helt enkelt. Eller det har inte varit någon höjdare. Men samtidigt är det så här att när man då från de här krafternas sida, de här mer initierade krafternas sida som samverkar mot den djupa staten, när man bestämmer sig för att göra någonting åt det här, så måste man lika förbannat ha internationella organ som handlägger de här olika frågorna. Det är ju så där lite udda just nu. Och det är naturligtvis många människor som har massa saker att berätta. Och det gäller ju kanske att skapa då en, så att säga, ja, en optik då, eller en situation där den här informationen som de har att förmedla faktiskt går att förmedla, och då dessutom når en avsedd målgrupp. Och därför får man vara ganska så naiv om man tror att man har inte, så att säga, intervenerat eller lagt sig i situationen om de här besättningarna som finns i de här olika rättegångarna då. Alltså det är ju inte liksom bara rotel 41 i Stockholms tingsrätt som är en, eller var en, så att säga, lite lätt, alltså säga, moraliskt tvivelaktig historia där. Det är ju inte det, utan det finns ju lite fler alltså på jorden. Kanske ganska rätt rejält. Och om man då dessutom då från, så att säga, ja, har lagt sig i då själva lagstiftningsprocessen då ifrån de här globala företagens sida då. Ja, och det har varit några mutor och man inte, ja, till och med presidentdöttrar som är omutbara och så. Och så vidare. Ni känner ju igen det här helt enkelt. Och det är ju väldigt, väldigt speciellt nu när det här börjar komma fram. Alltså då kommer det en otrolig parallellitet i sekvenserna. Det är ju marschtakt alltså. Ja, det är 112-114 steg per minut. För de som inte känner till en sån viktig kunskap. 9 av 10 jordbruk borta på 25 år. Och det kan man ju säga är viktigt om vi ska importera då en massa mat. Det här med att vara självförsörjande, det är ju en rätt så bra grej i möjligaste mån. Naturligtvis, varför inte? Så. Och ja, man kan säga så här, det var ekonomiska skäl. Jo, men nu ska man kanske inte komma och anföra ekonomiska skäl i det här ekonomiska systemet. När man inte ens vet vad någonting är värt någonting. Och då kan man ju säga då, bortsett från det här med att det som är livsupprätthållande, kan man ju säga så här att om hela prisbildningsmekanismen är skev på grund av att priset på pengar följer med i prisbildningen på varor och tjänster. Jaha. Ja.
Då kanske man ska ligga lite lågt med att snacka om ekonomiska skäl hit och dit, va? Och samma sak att hålla på och babbla om det här chattra med skatter och fördelningar i den delen i alla fall. Det där är ju liksom, kom igen nu. Den här elefanten som ni tror är en elefant, migration eller vad fan det nu är för någonting. Ja, många tror är det. Men det är ju liksom ingenting. Jag menar, bankerna skulle inte ens öppna dörren. Det gör de ju inte längre heller. Så det, ja, men de skulle inte ens ha igång för de stålarna som migrationen kostar. Vad är det för jävla skitpengar? Och det är den delen vi ser. Den del som finns i offshore-banksystemet, den ser inte vi. Och den har ingen sett förut. Nu har IRS och SEC sett den under i och för sig rätt lång tid nu, eller ett antal år i vårt fall. Och det är ju faktiskt en väsens stor skillnad gentemot tidigare. Men mycket av de här diskussionerna, alltså med vad som är viktigt och inte viktigt, det måste faktiskt sättas ur ett lite mer exakt perspektiv än vad det ofta gör. Så. Och ja, i Norrland har vi ett Indien då naturligtvis. Och det innebär ju per funktionsmässig definition i de här sammanhangen att det där skulle då användas då på något vis sådär. Och det var ju svårt att korrumpera både pinnar och sten och sånt som kan krossa mina ben. Eller våra ben. Men ord kan ingenting göra. Problemet är ju ändå när det här med orden kommer in i bilden. Och det blev ju som det blev i Norrland helt enkelt. Och ja, det är rätt så korrumperat. Och det har varit rätt så korrumperat och har blivit rätt så mycket bättre ganska snabbt. Men det kommer också såna här ganska dramatiska grejer hela tiden. Och med allt ifrån det här med Sverker Martin Löf och ja, SSABs försäljning, och nu kommer ett vaktbolag som utesluter Region Norrbotten, och det är inga egentliga svar på vad det här är för någonting, och det innebär ju att det här svaret kanske för med sig en massa extra frågor som inte optiken är riktigt mogen för än. Så kan man säga också. Och ja, det måste ju bli så naturligtvis. När ett sånt här paradigmskifte kommer in då, då måste det bli lite, det går inte hur friktionsfritt som helst alltså, utan det måste, då får man näbba igen liksom under någon tid. Sen kan man naturligtvis säga, det går inte till exempel att Donald Trump skulle ha berättat, nej men vi har riggat det här alltihopa innan liksom, och kanske till och med säger det innan valet för säkerhets skull då. Nu ska vi göra så här. Jaha. Och då skulle alla göra det naturligtvis, eller vad då liksom, men de skulle inte den så att säga manifesterade eller befintliga korruptionen, den skulle bara ge upp och sätta oss i finkan liksom. Nej, det skulle de inte göra, och det går inte helt enkelt. Om en part spelar på ett sätt, då måste man anpassa sig till det spelet i den delen, och sen får man så att säga förklara efteråt och se till att man inte gör så många dumma saker så det här blir oförklarligt eller omöjligt att förklara. Så. Jaha, Jeff Bezos bygger drömbåt för 4 miljarder spänn och alla va, oj, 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 oj. Nej, de flesta reagerar ju inte så. De flesta tycker ju liksom, vad är det här för jävla dumt skit? Löjeväckande figur med vulgära leksaker, skriver någon. Och det är ju helt sant. Och dessutom, vad som är ännu mer sant är att Jeff Bezos faktiskt gör det här med flit. De flesta fattar ju liksom att man behöver ju inte som en person en 127 meter lång segelbåt liksom, och du måste dessutom ha med en tender, och det är ju inte frågan om tender till en sån där, utan det är ju ett mindre fartyg bara som åker runt och så att säga håller ja, logistiken vid liv för den här segelbåten då. Och det är ju en sån grej som Jeff Bezos tycks hålla på med hela tiden nu, göra bort sig på beställning faktiskt. Och varför gör han så? Ja, man kan väl undra. Och det kommer ju att visa sig
I USA så är det mycket svenskt naturligtvis som alltid, och det ser ut nu faktiskt som att det är upplagt för folkbildning om energifrågor och korruption kopplat till Sverige. Och det handlar om den här energiministern Jennifer Granholm, som vi har delat en massa gånger om, bland annat det här klippet då med Maud Olofsson när de pratar om de här batterifabrikerna. Och nu, ja, så att säga, säger då... Ja, vad är hon fru? Nej, hon blev hon kanske inte är. Men i alla fall, Jennifer Granholm säger så här om den här pipeline-krisen då, som blev hackad då i vanlig ordning, att det där hade ju inte liksom, det hade inte spelat någon som helst roll om alla hade kört elbil. Och det kan man ju tycka är som intressant uttalande på det vis. Jaha. Mm. Men nu kommer det en massa saker med de här elbilarna också. Visserligen är verkningsgraden mycket högre på en elmotor än på en förbränningsmotor, men vi är inte så övertygade om att det här är riktigt applicerbart under alla klimatförhållanden ännu. Och det måste ju få visa sig med tiden. Och eftersom det här i andra änden då egentligen bara handlar om enskilda vinstmaximeringsintressens tillgodoseende, så ja, det är vad det är nu alltså. Och som sagt, miljörörelsen är ju numera mer intresserad av klimatet, som de inte kan påverka i någon avgörande omfattning i alla fall. Och miljön, den skiter de helt i numera. Sen kan de här jävla vindsnurrorna slå ihjäl hur mycket fågel och insekter som helst. Det spelar ingen som helst roll. Och så läcker hydraulolja, så gör det heller ingenting. Det är helt... Ja, sådär. Och det är naturligtvis meningen att det här ska komma, den typen av information, till allmänhetens större kännedom, av den enkla anledningen att det handlar om optiken. Det handlar om opinionsbildning och ingenting annat. Det är ju lite sådär speciellt. Okej, när vi kommer in på lite speciellt och kultur, då händer någonting väldigt konstigt idag i Aftonbladet då. Kändishovet runt GV får mig att kräkas. Vi har ju sagt under ganska lång tid att Leif GV Persson, han är ju rätt pekuniärt orienterad sådär. Han har ju ett moraliskt sinnelag som gör gällande då att pengar är en ganska viktig del av tillvaron. Och riktigt hur viktig den egentligen är, det lämnas ju och så att säga... Ja. Det är betraktarens ensak att tolka, kanske. Men i alla fall så är det ju många saker runt GV som tyder på att han kanske inte mår så där jävla hundra i alla lägen. Och det kan ju möjligtvis bero på någonting också då. Ja, den här rondören han håller sig med, eller håller sig med de sista 100 åren. Ja, den är ju vad den är då också. Men då finns det ju, enligt de här uppgifterna i Aftonbladet, då, kanske ingen stor anledning att betvivla dem just på det sättet just nu i alla fall. Det är... Ja... Många människor som vill så att säga umgås med GV i de här sammanhangen då. Och då kan man säga så här, det är inte där för att ställa till bråk då, alltså som de vill umgås, utan det är ju så att säga att få pappas bekräftelse för att man faktiskt är moraliskt sett rätt på bollen. Och nu är ju, det kan ju vara så illa nu att Leif GV faktiskt har en moral som kanske, ja, som man säger, det är inte... Allt genom humanitära värden sådär, men det är mer pekuniära värden, alltså det är pengavärden som är från. Och de här pengarna, de är ju vad de är då, kan man säga. Så de skapas ju liksom av enskilda intressen till ja, kostnad av ränta då. Man gynnar enskilda vinstmaximeringen och ser till att allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Och det är ju ingenting som har intresserat Leif GV att tala om att det är så. Han har ju varit i den politiska svängen då, han var ju då sekreterare åt Carl Persson en gång i tiden, som var rikspolischef under den här fina härvan med Doris Hopp och där, vad hette det nu då? Ja, det var småbrudar igen då, i alla fall. Och det var ju Geijeraffären hette den. Och han var då justitieminister, och det måste ha varit jättetjusigt liksom att ha en justitieminister som ja, för jag tror han var justitieminister sådär. Och det här var ju en riktig ja... bedrövligt. Helt enkelt. Olof Palme la sig i och visade väl att han hade väl ungefär samma moraliska sinnelag som då hade han det i alla fall, som Leif GV har uppvisat under de senaste många åren. Sådär. Och när man då i
Aftonbladet upp, alltså i kulturdelen då, uttrycker som man gör, då är det ju otroligt svårt att värja sig från intrycken av att man faktiskt fäller ikoner här nu. Det är ju så. Alltså det är ju liksom ingen snack vad den där artikeln då idag, vad den säger för någonting. Och det är som en annan lite sådär halvkomisk grej nu. Det är ju det att de här artiklarna som så att säga ska vara kraftigt over the top och så att säga verka på något vis för en förändrad optik. De är ju väldigt sällan bakom betalvägg. Faktiskt. Och det kan man väl säga är ju lite speciellt. Alltså, för det är ju som det är. Och ja, det finns inte så mycket att diskutera om. Det är men hoppsan då, får man nästan säga då. Och ja, det är en rad olika grejer som händer. Det var ett antal militärer då i USA i går eller förrgår som skrev på en lista då. Det var 124 stycken då, det är ju liksom rätt många flaggmän alltså. Och det är en ny trend då bland pensionerade generaler att skriva brev då för att kritisera regeringen då. Och då hade de skrivit då att det här amerikanska valet, det var väl kanske inte sådana här någon riktig jävla hit alltså, på det viset alltså. Det var nog inte så mycket alls som var bra med det där faktiskt, nog räknat ingenting. Sådär. Och det är ju lite udda kan man tycka, för många människor har ju den här svenskan inte minst, alltså en rätt så att säga utpräglad överhetsskräck, och man kan ju säga att de flesta människor som har gjort en militärtjänst tycker ju liksom att en general bör man liksom, ja, man har inte intrycket att det är någon hjärndös nedseglare, det har man inte alltså, det är en hyfsad generalist helt enkelt, borde kunna vara utifrån namnet betraktat i alla fall. Proprienomen då. Och ja, valintegritet till exempel, och kringgå kongressen och öppna gränser och big tech och censur av yttrande och uttryck, förlust av jobb och energioberoende och ja, de här pipelines och så vidare, och anarki i vissa städer. Det är, ja, och sen är det kritik mot Joe Bidens kapacitet att leda, för Joe Biden är ju liksom som ledare betraktat, så är ju han faktiskt någonting man får upp när man säger så här ska det inte vara. Det är Joe Biden inkarnerad alltså. Och ja, det är opinionsbildning, det handlar om optiken i vanlig ordning. Hela tiden. I England så är det då intressant det som kommer här faktiskt. Därför att man har en ja, Change to Legislation Genocide Act 1969 repealed. Och det här kommer då, de här ändringarna, de kommer att gälla från den 11 maj 2021 alltså. I då tisdags då, blir det inte så? 11, jo. Det blir det. Och ja, det var såna grejer som folkmord då, utlämning och bevis till utländska domstolar, och det här ska appliceras på kanalöarna, Isle of Man och kolonierna. Och där har vi det. Det handlar om skatteparadis, människohandel och globalister. Det handlar om den brittiska kronan och den brittiska kronans jurisdiktion över de här delarna och entiteterna. Där har vi det. Så är det. Och det kommer just nu. När herr Rab säger som han säger, nej väst, vi gör bara goda saker med vår cyberverksamhet. Och Kina och Ryssland gör bara dåliga. Mm. Kan man säga. Sitter konstigt i förhållande till varann i tiden. Eller rättare sagt, det sitter ju jättebra i förhållande till varann i tiden. Men inte på det sättet som man tänker sig att herr utrikesminister Rav skulle föredra. Och det är möjligt att han inte föredrar det, är också möjligt att han föredrar det. Det ska man också säga i det här.
Det går ju naturligtvis ut på att infiltrera och korrumpera i förhållande till den djupa statens målsättning också. Ju fler, så att säga, spelare man har kunnat smyga in i den djupa staten i det här, desto bättre har det varit, såklart. Och det var ingenting man kom på förra veckan eller så där. Det här kom man på långt innan Donald Trump blev president. Helt garanterat. Den här 107, alltså 107, det är ju en kille som har väldigt högt anseende på många håll. Och det är som sagt, det må ju vara som det är med den saken. Men han är alltså tvungen då att, så att säga, han måste ju täcka lite för att det inte har varit en vrålriggning, för då kommer diskussionen börja där på en gång. Utan det måste ju se lite ut som att det här har faktiskt upptäckts efterhand då. Men sen är han ju då lite så otydlig med tidsaxlarna också, så det blir liksom, men om de nu visste det där då, är det verkligen inte troligt att de visste, åtminstone de här sakerna när de skrev exekutivorden då, det borde de väl ha kunnat räkna ut kanske. Så där. Ja. Till exempel. Så det, men och det handlar, men det handlar ju främst om, så att säga, den amerikanska optiken, eller publikens optik rättare sagt. Och det är ju någonting man får ta med sig i det här. De kan inte hålla på och köra som vi gör, lite godtyckligt. För det, vi gör ju vad vi tycker är liksom lite grann vad vi tycker är roligare också, så där. Men därför vi har mycket enklare. Vi har ju liksom, ja, vi sitter ju på liksom så många svar i förhållande till, de vet inte. Alltså de vet inte vad Investor är. De vet inte vad Atlas Copco är. De vet inte vad ABB är. De vet framförallt inte att det här är under exakt samma paraply liksom. De har ingen aning om Investors roll för Alibaba. De har ingen aning om Investors roll för Amazon. De har ingen aning om Investor och Ericssons roll för Big Tech. Och då blir det ju lite annorlunda. Vi har ju lite enklare på det viset alltså. Det är lättare att se för en svensk. Och det är ju för vi inte har sett så mycket alls kanske. Men okej då. Gömt i öppen dager, så att säga. Och jaha. Vi, när det gäller mer i det här med vad som egentligen händer, så är det väl så att man kan ju hävda att Joe Biden är president. Den här med att han är insvuren utan att ha militären med sig gör ju dock gällande att det där vet jag inte om. Ja, så man kan väl säga att då är det kanske någon form av delat presidentskap nu. Det kan man väl till nöds kanske gå med på. Men frågan är ändå någonstans då, ja, om nu militären har satt igång utredningar redan från början i det här, alltså dag ett efter valet i princip. Så, och sen har det till exempel närmat sig Donald Trump då, som håller färgen med att han är utanför. Då är det ju kanske inget delat presidentskap i någon egentlig mening. Att kongress och domstolar är korrumperade, det har ju så att säga varit en del av folkbildningsprojektet, det är också så. Då kan man, då är det ännu mer svårt att tycka, som vi ser i alla fall då, att det är ännu mer svårt att tycka liksom att han faktiskt överhuvudtaget är i någon, nej men han är bara där som, så att säga, företrädare för en administration av något slag, alltså det är liksom inte något annat, eller? Så är det ju inte. Och man måste alltså ta det här i delar, och det måste ske i en lagom takt och omfattning. Och det är ju bra att komma ihåg det här nu faktiskt. Det är, kommer att bli väldigt bra naturligtvis, men ja, jag vet inte. Det är som, jag vet inte, vi har kört det här rätt många gånger. Man kan ju säga så här i alla fall. När då, ja vad heter det? Amerikanerna då efter valet då visste då, så då var det ju då att man skulle då redovisa hur DNI, alltså Director of National Intelligence, alltså skulle, Ratcliffe, han skulle alltså redovisa då efter ett antal dagar eller veckor då, så skulle han redovisa hur det här hade varit då. Men det gick över, så att säga, över tiden då naturligtvis. Så ja,
Och det kan man ju säga så här, det är ju som ett rätt så tydligt tecken på vad det är. Det här gick över tiden så långt så det ända fram till den 19 januari, alltså dagen innan den här besvärjelseceremonin, eller vad vi ska kalla det för, äger rum då. Ja, då kan man ju säga så här, för risken var ju uppenbarligen att det här skulle läcka då. Ja, och det här skulle ju liksom klivas på, och när han var insvuren då, de här alla hade begått sina, så att säga, förseelser mot olika typer av lagar och så här. Då har man ju samlat ihop det där så mycket man kunde då, så därför tog man det så sent som möjligt. Och då tog man det dagen innan då. Då fanns det liksom ingen tid och utrymme för att gå igenom det där och hantera det, och så att säga, på någon rimlig grund skapa strategiska motåtgärder. Det var liksom, man stängde tiden där alltså för dem. Det var det som hände. Och ja, det är bra om man försöker sätta sig in i de här grejerna lite grann. För det här lär ju komma en hel del av vad det lider här nu. YouTube har stoppat QAnon-kanaler som lurade systemet. Ja, om ni är ju liksom inget sådär, ja, inget imponerande moraliskt föredöme då, så kan jag säga. Och ja, hur man hanterar det där egentligen, men QAnon alltså, det är Q, och det är ju en sorts verksamhet och, eller företeelse på internet så där, och Anon är en annan sådan, och här gör man, ja, en av två helt enkelt, och det är ju klart att det blir ju förvirrande för många sådär, och det här med att YouTube stoppar det här då, är de här kanonkanalerna som lurar systemet, det är ju, ja, vad det är. Och de här plattformarna är, som jag sagt, de är väldigt stora. Och man hade klart för sig såklart från början att man måste ha dem med sig på något sätt under förespegling att man hade dem emot sig. Så. Det måste ha varit så. Det kan inte varit så att underrättelsetjänsterna under Donald Trump, så korrumperade som de än må ha varit, inte fann det några tjänstemän som förstod att nu måste vi göra så här. Nej, så var det inte. Det är som allting annat i de flesta sammanhang, alltså det plockar man ner det här i små bitar och tittar på det. Man vet till exempel att Joe Biden, han går inte omkring i bruna skor till mörk kostym. Det är liksom, det finns inte så. Så ser inte protokollen ut alltså. Det finns en massa saker när Joe Biden inte får upp bildörren liksom. Men så funkar det inte heller. Det finns protokoll för hur säkerhetstjänsterna ska handha varenda sak liksom. Det är ungefär som när han inte kommer in i Vita huset och såna här grejer. Det är någonting annat alltså. Och det måste man faktiskt var lite aktsam på i det här läget. Så får man lägga ihop alla de här sakerna, så får man en helhetsbild som förhoppningsvis beskriver verkligheten lite bättre än bara det första intrycket eller optiken på ett, eller ur ett perspektiv. Jaha, Finansinspektionen JO-anmälde efter att ha brutit mot, ja, egna regler då i princip flera gånger. Det var mycket allvarligt, och ja, vad ska vi säga, Finansinspektionen är väl vad det är, en del av det svenska rättssystemet, och that's about it då. Det är naturligtvis, finns en anledning till att de har fällt så oerhört mycket folk för olika saker genom åren. Det är så med Dominion-maskinerna och det företaget Dominion. De vill inte lämna ut några lösenord till Maricopa. De här granskning eller forensiska undersökningar vill helt enkelt inte det. Hä? Nej, men vad bra liksom. Det blir ju, är det förtroendeskapande? Vad är anledningen då, man tror? Om det ändå har gått bra till, rätt till, vore det inte trevligt att styrka det i omvärldens ögon och sen släpa det där till en rättegång då?
För trots allt är det ju så här att de här förtalsgrejerna gäller ju om det här har förekommit eller inte. Och då kanske man inte ska skylta med att man inte vill visa upp det. Det verkar ju helt dumt. Det verkar ju vara det enklaste och sen är det ju bara stämma i alla fall. Men då tänker de inte visa upp det i rättegångarna heller då? När de har stämt för förtal. Nej, men det kan ju bli lite intressant. Man kan väl nästan tänka sig att till och med en korrumperad domstol det kliar lite i avtryck av fingret och säger så här, men är det inte bättre att ni bevisar er oskuld nu lite sådär? Mm. Men det kanske de inte är intresserade av så mycket heller då. Man vet ju inte, det kanske är så att militären hade allting under uppsikt hela tiden och det här finns så att säga, den delen av datan finns bevarad någonstans. Och så vidare och så vidare. Det är ju bara samma gamla vanliga, helt enkelt. Och jaha, i sin roll som administratör här då, eller administrativ chef för den här administrationen, säger då president Biden då, som han har på kontot på Twitter då, att ja, nu är reglerna enkla. Alltså, gå vaccinerade eller får bära mask till du vaccinerar sig. Valet är ert, liksom. Jaha. Eller ditt. Ja, det är som det är, helt enkelt. Det skapar en massa reaktioner, det skapar en massa optik. Och den gynnar inte den djupa staten. Igen. Det är som sagt som det är. Det finns en tanke bakom allt det här, hela tiden. Och Oliver Stone, han är den som påstår i Washington Post att USA har utkämpat ett krig mot Ryssland i över ett decennium. Och det vet han väl förmodligen rätt så bra. Och han kanske till och med klarar av att se det här ur lite olika perspektiv och kan jämföra tidsaxlarna i det här för att få en korrelation. Sådär. Möjligen kan det vara så. Vi kan göra det och det är inte omöjligt för honom heller. Det är vi helt säkra på. I Norge har man ju sitt gamla NATO som betalar en massa pengar till Norge. Och ja, det är ju dags då att man så att säga, som försvarsminister kommer eller går ut med och hävdar att Ryssland försöker isolera Norge ifrån sina allierade. I någon mån kan man väl säga så här att alliera är ju en sak, men jag menar att isolera från den djupa staten i USA och ett korrumperat NATO. Ja, det är väl någonting som ganska många tycker skulle vara rätt rimligt. Och det kommer mer längs den vägen, var så säkra på det faktiskt. Här i Sverige har vi köpt in oss på nymodigheter då och billigt och bra blev det naturligtvis och prestandamässigt en succé, en veritabel succé. När de berömda ISIS-krigarna kommer flygande på sina flygande mattor alternativt tar färjan över med kamelerna, då har vi möjligheten alltså. Inte med färjan kan vi inte sänka utan man får ta dem. Skjuta låga skott med de här fina patriotmissilerna vi har köpt då. Fantastiskt bra alltså. Alltså det är ju liksom, det blir bra helt enkelt. Och vad fan ska man säga om det här egentligen? Alltså när man trodde att det blir inte dummare. Jo, det blir det visst. Det var så säkert. Det kan alltid bli lite dummare. Och ja... Det är svenskt alltså. Och vem man ska skjuta på i det här, det är ju såklart då det är Ryssland som ska anfalla i de här sammanhangen då i vanlig ordning. Och det har de ju varit på gång att göra nu ett antal hundra år. Det har inte blivit så mycket ändå av det, men vi håller i den föreställningen lite grann så där. Irland, de har blivit lite hackade då. Och när det gäller sjukvården, och där är det faktiskt värt att återigen titta lite i bloggen
och googla det här eller söka på det här Swedish Kings of Cyber War då. Och ja, vem är det egentligen som håller på med de här hacken som underrättelsetjänsterna håller på med? Vem är det som sköter det där eller administrerar liksom just den typen av verksamhet? Och det är ju lite bra att hålla koll på det faktiskt. Och som sagt, hur det här med Edward Snowden såg ut och då till exempel med Ingvar Åkessons kontakter med Keith Alexander och de här grejerna. Som, och i samband med FRA-lagens införande, vilka svenska politiker gjorde vad? Kan de finnas i möjlighet i sådana här mut- och utpressningssammanhang till exempel för olika komprometterande handlingar och såna här grejer? Och ja, det är ju som sagt, det här är ju bara retoriska frågor, för svaren är rätt självklara helt enkelt. En annan mycket glädjande sak, det är Ahmadinejads återkomst eller comeback då. Det är ju en bra gubbe det där, professor i historia. Han tyckte vi var väldigt bra när han var på tapeten förr, alltså. Han kall. Sådär. Och ändå så känslosam, men han hetsar inte upp sig. Och ja, nu är det då snart val i Iran, och vi kände väl då för länge sedan då, alltså, lite grann så här att han bara försvann ur politiken. Det var lite för mycket helt enkelt på det viset. Alltså han, det här var ju han som brann liksom för allting då som hade med, men visserligen så, oh, men någon mån så var ju inte djupet i retoriken så att det skulle bita så in i helvete, men det var ändå äkta, det märktes liksom. Så att, och det är väl möjligt att han kanske hade lite bråttom då och missbedömde i någon mån hur djupt det här egentligen satt globalt, och det kan ju faktiskt vara så. Det kan ju också vara en överenskommelse då att man har, lite grann som Kristina Kirsch nu är tillbaka som vicepresident då i Argentina, så är ju det liksom, ja, det är ju som det är då. Och nu ställer han upp i valet här, och vi får verkligen hoppas att det går bra för Ahmadinejad, för det behöver Iran och det behöver världen i det här fallet. Helt säkert. Och han har väl förmodligen inte bara roat sig under det här frånfället. Han har säkert förkovrat sig så det räcker. Och han har ju så att säga informationsunderlag som med all sannolikhet inte går av för hacker. Så. Ja. Och här hemma har vi en öronbedövande tystnad i HBQT. Eller HBTQ-communityt. Jaha. Ja, vad ska man säga? Det är en lång artikel och ja, den där eller verksamheten då och kopplingen till eller RFSU då som det var och till Planned Parenthood och ja, det där är socialpsykologisk ingenjörskonst i polariseringssammanhang, varken mer eller mindre. Sådär. Och det får man väl komma ihåg då, kanske. Och sen är det ju bedrövligt med allt det här. Naturligtvis, de här jävla avarter hit och dit med dyker upp för att utnyttja svaga människor. Det är samma gamla vanliga, trista melodi. Och här har vi då Enkro-historien. Och man kan väl nästan tänka sig så här att någon kan ju faktiskt veta att det måste finnas informationsfördelar även från insidan av institutioner om någonting ska kunna fortgå under längre tid och ostört. Då. Så där man måste ha några på tullverket, man måste ha några på narkotikaspan eller narkotikarotlar och sådana här. Eller i narkotikapolisföreningen och sådana grejer. Det är ju liksom, det blir helt självklart alltså. Så. Och ja, om den djupa staten existerar så det är ovillkorligt så, helt enkelt. Och med hänsyn taget till vilka verksamheter som man faktiskt bedriver inom ramen för den djupa staten då, ja, då är det ju som det är. Det finns ju liksom inget annat. Och hitta telefonbolag som har nära kopplingar dit, det kommer man inte behöva heta Kalle Blomqvist för att klara av. Och eventuellt finns det en och annan underrättelsetjänst i andra länder som också kan räkna ut det. Möjligen faktiskt, möjligen. Och ja, 155 ledamöter ska väljas att ersätta Pinochets grundlag. Och när det gäller Augusto Pinochet då, så
är det ju som det är i Chile med fördelningen av, så att säga, till exempel telekominfrastruktur eller kontroll över telekominfrastruktur, till exempel kraftförsörjning, till exempel gruvbrytning och sådana här grejer. Och det är ju lite sådär speciellt helt enkelt. Och ja, det finns ju inte så mycket att säga. Alltså det är en och samma intressesfär, en och samma globalistiska intressesfär. Och det är samma. De kommer tillbaka hela tiden, men de har ingenting med någonting att göra. Och Donald Trump, han hade inte upptäckt det när han började ens med det här presidentskapet som han hade då. Han visste inte om det här, inte någonting av det här begreppen. Inte, han bara hoppar i och så bara, jävlar, vad är det där för någonting, va? Är det där något vi ska bry oss om? Nej, säger någon. Nej, okej, då skiter vi i det. Var det så? Nej, det var inte så. Absolut inte. Det är det som det har tänkts till lång tid innan och det har planerats lång tid noga för olika omfall och olika utvecklingsförlopp. Och ja, Maricopa County har ju alltså sabbat hela databaser här och från de här röstningsmaskinerna, och ja, jag vet inte, det är liksom, det är inte dråpligt längre, utan det blir liksom vad det blir, och militären har haft kontroll på det här. Det hade aldrig, man hade aldrig fått ha de här grejerna för att säga det här nej. Det kanske finns inte en chans alltså. Då hade det inte tagit den vägen. Det är också planerat. Man, då, alltså, det går inte att chansa. Det är viktiga saker. Det gäller det amerikanska valet, situationen i USA och situationen globalt. Det är vad det där handlar om. Det går inte med massa slarv hit och dit. Det finns inte på en karta. Helt enkelt. Ja, och ja, vad ska vi säga? De här trista, ja, ska jag kalla det för historien, vad säger det? Donald Trump, han är ju ute och twittrar och har sig, och eller andra twittrar rättare sagt åt honom då. Han har ju sitt här The Office of Former President kontot då som han kör ifrån, och det blir ju naturligtvis bortom pinsamt och löjeväckande och allt sånt. Det är ju liksom inte mycket att snacka om längre, utan det är bara att låta optiken mala för sig, och folk kan inte värja sig från intrycket av vad det här är för någonting. Det är, för det är vad det är. Och det är vad det ser ut som, vad optiken gör gällande nu. Och det går inte att diskutera något om egentligen. Och för att göra det här lite bättre då, så är det då en fullträff för Lundins doldisbolag, större än vad vi vågat hoppas på. Och det gäller alltså någonting som heter Filo Minings prospektering i Argentina. Har gett storslagna resultat vid projektet Filo del Sol i San Juan-provinsen i Argentina. I borrhål 41 har gruvbolaget påträffat en mineralisering med högvärdig koppar, guld och silver, motsvarande det bästa borrresultatet i bolagets historia. Avståndet mellan familjen Lundin och familjen Wallenberg är inte direkt jättestor, och kraftförsörjning och ja, borrutrustning till exempel från Atlas Copco och såna här grejer ligger någonstans i närheten av intressesfären, den delade intressesfären i det här, och det är bara en som bestämmer, så är det också, there can be only one även i det sammanhanget. När det kommer då till den här historien med när det här börjar här hemma i Sverige, så, och det här har ju naturligtvis pågått, och det är väl inte sådär våldsamt troligt att det finns jättemånga kockar bakom den historien med Sverker Martin Löv i de här, ja, helt enkelt, han var kejsaren av svensk industri, och mot slutet av karriären var han ordförande för både SSAB, SCA, vice ordförande för Ericsson, Handelsbanken, och satt i styrelsen för Skanska. Ja, han är alltså egentligen en anställd gubbe det här alltså. Han är ju liksom ingen ägartyp alltså, om vi säger som så. Så är det också, och han hyllade som kejsaren av svensk industri. Och man kan ju undra vem då som har nytta av det, att det finns en sån eller en Rothschild eller en Soros eller en Rockefeller, eller det är ju märkligt.
faktiskt. Och sett ur perspektivet med global representation på olika inom olika geografiska områden, då måste man vara lite trög faktiskt. För att se det här för någonting annat än vad det faktiskt är. Och det är ju bra att tänka på. Och med det, kära vänner, så tror jag vi nöjer oss dagen till ära. Och återigen, tack för allt ni gör. Ni är fantastiska och ni blir allt bättre. Ni blir mer noga, mer eftertänksamma och har en högre språklig precision i uttrycket. Tack för att ni följer kanalen. Tack för gåvor på Swish och Patreon. Och tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni följer Telegramtjänsten. Och med det önskar vi en särskilt trevlig vårsommarhelg. Och hoppas att nästa vecka blir ännu mer intressant och vi hoppas att det går under ordnade former så vi slipper ifrån en massa arbetsam känslostyrning och förklara en massa grejer som inte behöver förklaras om man tänker efter i tid. Okej, trevlig helg!